Tågstrejken rycker närmare. Om inte fack och arbetsgivare kommer överens om nya villkor så inleds den här tredagarsstrejken i övermorgon. 1200 fackanslutna tas då ut i strejk och det kan drabba hundratusentals resenärer i hela landet. Vi säger nu välkommen till Maja Lindstrand som är jurist vid Konsumentverket. Ja, vad är det som gäller om nu tåget blir inställt? Ja, alltså först måste man kolla på hur långt tåget ska åka och det är ju lite komplicerat kan man ju tycka. Men om man vet med sig att man ska åka långt, alltså mer än 15 mil på samma tåg, då har man alltid rätt till återbetalning eller ombokning om tåget skulle bli inställt. Så det beror inte på hur långt jag åker utan det beror på om jag åker tåg Stockholm-Luleå men hoppar av längs vägen så är det ändå hur långt tåget ska åka som gäller. Exakt, det är lite komplicerat. Så sitter du på tunnelbanan i Stockholm till exempel så är det sannolikt kortare än 15 mil som tåget åker. Och då gäller det en annan lag. Och då kan man också ha rätt till återbetalning om man redan har köpt biljetten. Men där har man rätt att ta taxi upp till ungefär 1300 ifall det är så att man skulle bli mer än 20 minuter sen. Ja, för jag kan inte ta taxi till Luleå. Nej, det kommer inte bli så bra. Nej. Men du, vad ska man göra då om man blir strandad som resenär? Ja, alltså blir man strandad ska man i första hand alltid ta kontakt med sitt tågföretag. Och för det andra så har man oftast rätt till de här basala grejerna. Blir man strandad och man behöver sova någonstans för att det blir natt och man inte kan åka vidare. Ja, men de har rätt till hotell om det är sådana här längre resor över 15 mil. Man har också rätt till mat och dryck. Och vilka krav kan man då som resenär ställa på tågbolagen? Ja, men kraven man kan ställa handlar ju framförallt om ombokning. Då. Man ska kunna ta sig vidare. Men sen också har man då fått utlägg för mat eller hotell, ja, men då ska man spara kvittorna och så skicka in dem sen. Då. Men man ska tänka på att alltid begränsa sin skada som det heter. Inga liksom svindyra middagar eller så. Okay. Det är någon slags rimlig gräns här också. Jag sa det här, man kan inte ta en taxi till Luleå kanske heller då härifrån Stockholm om vi tar det som ett exempel. Men vad kan, om jag nu verkligen måste fram, vad kan jag boka? Var går skammens eller rimlighetens gräns? Alltså det man bokar ska vara så likt det som blev inställt som möjligt kan man ha som utgångspunkt. Då kan man ju kolla dels på vad resan kostade men också brukar man kolla på vilken klass man skulle åka i och hur snabbt det skulle gå och antal byten och liknande. När det gäller tåg så är väl tumregeln att man kollar på buss istället om det inte finns några tåg. Men det är ju viktigt med de här ersättningsresorna att man trycker på så att säga. Oftast brukar ju tågföretagen erbjuda det här. Det ska de ju göra om man har köpt en sån längre biljett. Så du ska få ett erbjudande om att boka om. Mm. Men det är ju bra alltid att känna till sina rättigheter såklart. Finns det några vanliga missuppfattningar när det gäller såna här ersättningar och vad som händer när saker och ting ställs in? Ja, alltså det finns ju en ganska stor sån. Och det är att men jag missade ju någonting för att tåget inte gick som det skulle. Jag missade mitt flyg, jag missade något evenemang eller liknande. Och det har man alltså inte rätt att få ersatt. Så om man ska gå på Beyoncé här onsdag eller på torsdag blir det väl då om strejken har brutit ut då. Jag missar konserten, då kan jag få ersättning för resan men inte för konsertbiljetten. Stämmer, helt rätt. Good to know. Ja, frågat åt en kompis eller? Ja. Nej då, jag bor i Stockholm. Om vi säger att du nu ska ut och åka den 11 maj då, i övermorgon alltså och det blir strejk. Hur skulle du tänka nu idag inför det här? Men om jag tror att mitt tåg kommer bli inställt, då skulle jag se till att ha en plan B helt enkelt. Jag skulle kollat upp hur gör jag om jag blir fast någonstans. Vilket färdmedel vill jag boka om mig till? Känner jag att det är nödvändigt att resa och sådär? Mm. Men hur skulle du göra det rent praktiskt? Kontakta tågföretaget för en ombokning i sådana fall om det är så att det skulle behövas. Mm. Men det kan vara läge att redan nu börja planera, åtminstone mentalt, för att det skulle kunna gå illa här då om det blir strejk. Precis. Okej, Maja Lindstrand, Konsumentverket. Tack så mycket för att du var med oss. Vi får se om det blir strejk då här i övermorgon. Precis.